Hej och välkommen till min screencast för mitt projekt gjort i kursen TDD-D27, avancerad webbprogrammering på Linköpings universitet. Jag har gjort min webbapp i minstacken, som det innebär ju då MongoDB som databas, Express och Node.js som backend och Angular som frontend. Syftet med min app då är ju att man ska kunna hitta spelare att spela spel med, helt enkelt. Så det går ut på det sättet att man skapar ett rum och definierar olika saker, som till exempel vilket spel man vill spela, hur många spelare man letar efter till vilken konsol, och så kan andra användare då hoppa med i det rummet och så kan man adda varandra på Steam eller whatever och spela med varandra. Ja, men jag kan ju helt enkelt visa istället, kanske det blir lite klarare. Om man inte är inloggad så kommer man till den här homepagen och ja, då kan man antingen välja att registrera sig eller logga in. De andra roachen och protectade som försöker gå till exempel dashboarden, så kommer vi inte komma vidare. Vi kommer bli redirected till login-pagen, helt enkelt. Men vi kan ju registrera ett konto då, och då kan man fylla i lite grejer då. Name behöver man egentligen inte fylla i för att ja, man vill inte lite något och det krävs inte heller. Men låt oss skriva John till exempel, och sen kan vi skriva John Smith som username då till exempel. E-mail då kan vi skriva 1234 bara, password 1234, Steam ID behöver man inte heller fylla i, men det kan ju underlätta för att man ska adda varandra på det till exempel. Samma sak med Xbox och PlayStation. Applikationen har bara support för PC, Xbox One och PlayStation 4 än så länge. Okej, okay, testar vi att smitta här och se vad som händer. Då funkar det inte för att vi har fel formatering på e-mailadressen, helt enkelt. Det måste vara formaterat korrekt. Så ni kan skriva test.tf, eller ja, det där blir bra. test.com, och då ska det vara rätt format på det. Man kan ej heller fylla i ett användarnamn eller e-mailadress som existerar i databasen, för då får man ett felmeddelande och man kommer inte vidare. Så låt oss skriva John Smith igen. Ja, då ser det bra ut och då börjar vi kunna ta oss vidare. Ja, det gjorde vi. Så då kan vi logga in i appen. Sådär, och då kommer vi till dashboarden och här ser vi alla rum folk har skapat där, helt enkelt. Så om man till exempel vill spela Fortnite på PC så kan man filtrera lite, då kan man fylla i PC. Och då ser vi att det kommer upp lite olika som typ CS, Fortnite och League of Legends. Men om man bara vill specificera att man vill spela Fortnite så kan man skriva det här. Och då kommer bara Fortnite-spelen upp. Och ja, det funkar exakt likadant för Xbox och PS4. Och så kan man gå tillbaka till alla konsoler igen. Men ja, låt oss säga att vi vill spela Fortnite, helt enkelt. Då kan vi hoppa med i det här rummet. Och då ser vi att vi kommer upp här i en lista på John Smith. Och ja, och sen får man helt enkelt bara vänta tills rummet är fullt och sen kan man hitta varandra och hålla varandra på vilket spelmedie nu man har. Man kan även gå in och kolla här, kan man klicka, och då kan man se lite ytterligare information om spelet eller om rummet, till exempel vad den som skapade har för skill, så att säga. Några extra kommentarer eller beskrivning av rummet då. Man kan även välja att gå in och på den här profilen då, personen som har skapat rummet, och skriva en kommentar och kolla på lite basic information. Ja, här ser vi ju att folk har kommenterat trevliga saker om den här personen, så då kanske vi liksom vill spela med honom lite ytterligare då, för att han verkar vara en trevlig person. Om vi till exempel vill typ kanske spela lite League of Legends, så kan vi söka efter det. Ja, då ser vi upp det här, och då created by en person som heter Tess. Då kan vi gärna kolla på hans profil, och då ser vi då att folk har skrivit elaka saker om honom. Han verkar inte vara så snäll, han verkar vara toxic, och då kanske man inte vill spela med honom. Så det är ett sätt att avgöra om personen faktiskt som man skapar rummet verkligen verkar vara en bra och liksom trevlig spelare eller teammate. Ni kan även välja att skapa ett eget rum, och den här reload-knappen, den hämtar bara alla rum då från databasen utan att behöva refresha pagen. Vi kan skapa ett rum, och låt oss säga att vi vill spela CS. Då kan vi skriva här titeln CSGO som games. A game då, det är CSGO då. Description,
2-3 games kan vi skriva. How many players you're looking for? 3 kan vi säga. Skill group då, legendary Idol master, rank i CS om ni inte förstod det. Comments då. Please be above rank Nova 4 eller ja, 4. Försöker vi submitta det här kommer det inte gå för man måste fylla lite basic saker, en title, ett game och vilken konsol och hur många spelare man letar efter. Och vi har inte fyllt in konsol och så vet jag vet så finns CS bara på PC så då kan vi fylla i PC. Och så submittar vi och sen har rummen skapat och ja, det läggs till längst ner i listan. Eftersom att vi äger det här rummet så kan vi även vinna och redigera det. Till exempel att vi vill inte egentligen spela 2-3 games, vi vill spela 1-2 games. Då kan man ändra det helt enkelt. Och så kommer det upp här, 1-2 games. Man kan även välja att ta bort sitt rum. Man kan även lämna ett rum om man inte vill fortsätta spela. Eller fortsätta vara med i det. Man kan även, här kommer även upp en lista på alla som har joinat i rummet. Här kan vi se att någon som heter Mattias har joinat och då kan vi in på hans profil om vi klickar där. Men om vi ser oss själva och klickar på oss själva så kommer vi inte i vår egen profil och här kan man då redigera lite. Det är samma som den här routern då. Här kan man ju välja att antingen redigera lite basic information om sig själv, att till exempel att vi har bytt Steam-ID så då kan vi skriva Steam-ID, vara nytt bara och säga det så kommer det bli uppdaterat i databasen också. Vi kan även se våra rum vi har skapat och vi kan även se andras kommentarer om oss. Just nu finns det inga kommentarer eftersom ingen har skrivit någonting. Vi kan även välja att helt enkelt ta bort vårt rum. Så. Och ja, då försvinner det helt enkelt. Vi kan även välja att ta bort vårt konto. Men det gör vi inte nu. Men då försvinner man helt ur databasen helt enkelt, så det är inte så jättekomplicerat. Men om vi hoppar med i det här gamet då, till exempel. Så ja, och så ska jag visa er, ja, vi har även en users page med en page på med alla users, men den har jag mest använt för development-anledning. Men det kanske finns någon form av funktion i det också, man vill typ hitta en spelare och typ som man tycker är trevlig och vill spela med. Och så kan man väl typ skriva en snäll kommentar om personen eller sånt. Men man kan hitta personens profil via det sättet i alla fall. Men låt oss logga in på en annat konto. Och här så har vi skapat ett rum som vi ser. Och det är en person som har joinat, alltså John Smith då, alltså profilen precis gjorde. Men vi kanske inte vill spela med den här personen och då kan man kicka personen. Och så blir rummet tomt igen. Man kan ej heller, ja här kan ni, så man kan inte joina ett rum som är fullt. För att, ja om det är fullt så försvinner knappen och det går även, det kontrolleras även i backenden att man inte ska kunna hoppa med i ett rum som är fullt. Det var väl alla funktioner tror jag. Homepagen ser ut så här om man är inloggad. Man får en knapp till dashboarden helt enkelt. Det är så intressant att kolla på. Ja, om man kan logga ut. Så ska vi kolla på lite kod. Vi kan ju börja med lite backend då. Vi har ju två modeller till det här. Ett för roomen och ett för ljusen. Vi kan kolla på roomet. Den har ju då ett MongoS-schema som har lite, den har lite parametrar i, till exempel titel, game, konsol och så vidare. Vi kan ju kolla på hur det ser ut med routes i backenden. Vi kan kolla på någon lite roligare. Alla de här fungerar ganska likadant. Det är mycket liksom validering och kontroll innan man liksom skickar tillbaka bra data. Men ja, vi kan ta den här join room då. Så om vi inte får tillbaka något ID från bodyt så får vi dålig data och vi går inte vidare. Annars så hittar vi ett rum med det ID:t. Och om vi får ett error eller om vi hittar rummet då så får vi upp någon felmeddelande och vi kommer inte vidare. Annars så går vi vidare, hämtar user. Och om vi inte får någon user då så, ja, så ni fattar, man kommer inte vidare. Och
Ja, den här låten är för att hoppa med Atrium, om jag inte sa det. Och om man har skapat rummet, alltså om man äger rummet, så kan man inte joina det. För att, ja, man ska inte kunna hoppa med i ett rum man själv äger, helt enkelt. Och om man redan är med i rummet, alltså om man är inkluderas i den här arrayen, så kommer man ej heller komma vidare. Annars så kollar vi om rummet är fullt. Och om det är det, alltså det där HMP betyder how many players, alltså hur många man letar efter, och team betyder hur många spelare som redan finns med i rummet. Så om man säger att det finns så många personer i rummet som vi letar efter, då kommer det vara fullt och då kan man inte hoppa med. Men annars så ökar den här variabeln med etta, och vi pushar username till participant array. Och vi saver rummet, och om vi inte får error så går vi vidare och får tillbaka bra data. Det var ju då ett exempel på en funktion jag har i backenden. Alla de här fungerar på liknande sätt, och ja, det här är exakt samma sak, fast vi då testar om man inte är med i rummet så kan man inte lämna det, helt enkelt. Det är inte mer än så. Vi kan kolla på lite fronten, vi kan ju kolla på dashboard då, för den har ju mest, det händer mest grejer där, helt enkelt. Vi kan kolla både HTML och TypeScript. Jag använder Bootstrap för att göra allt lite snyggare då, helt enkelt. Och ja, vi kan filtrera efter games då, till exempel. Det funkar ju på det sättet att det man skriver in i searchboxen, det blir en ng-modul som heter term. Och vi filtrerar med hjälp av den termen, alltså vi returnar bara alla rooms som vars, alltså där room har ju en parameter som heter game, och det är vilket spel är och det man söker. Då måste room.game, alltså game-parametern, innehålla det man har skrivit in i searchboxen. Så till exempel om gamet är Fortnite, om man skriver for, då kommer man få Fortnite, alla som heter, eller alla games som är Fortnite. Och ja, och så vidare. Vi har även de här radioknapparna då som sätts, olika values sätts när man klickar på dem då. Och ja, till exempel klickar man på PC-knappen så blir det PC, och så filtrerar vi efter PC, helt enkelt. Ja, vi går igenom alla rum, och som sagt så filtrerar vi ju med hjälp av termen då, och konsolen då, som vi sätter här uppe. Vi går igenom alla rum, och beroende på om man äger ett rum eller så vidare, så displayas lite olika saker. En if-sats är då om, vi använder ju mycket ng-if och ng-for då, vilket är if-satser och for-loopar som Angular bidrar med, som man kan skriva i HTML-koden, som är väldigt hjälpsamt tycker jag. Annars utöver det är det väl lite basic HTML-kod egentligen. Det är mycket Bootstrap och mycket Angular och bara basic HTML egentligen. Men ja, vi kan gå igenom det här då, till exempel. Om man äger ett rum så kommer edit-knappen och delete-knappen att displayas, så då kan man kalla på de här funktionerna i TypeScript-filen. Och ja, det funkar lika likadant hela vägen här. Och ja, vi kan kolla i den här filen där alla funktioner är. De är inte jätteavancerade egentligen, de är ganska simpla. De kallar ju bara på funktionerna i service-modulen. Till exempel den här get all rooms då, den kallar ju på get rooms i room service och subscriber till dem då. Och vi får tillbaka dem som en observable som vi sätter till equals to, eller lika med dist.rooms, vilket är en variabel vi har definierat i den här filen då. Och ja, om vi får ett fel så konsolloggar vi det. Så kan, eller ja, det gör jag väl för development nu, för att jag ska kolla på det. Men ja. Och annars så kan kolla på join room då. Den kallar på join room-funktionen i service-modulen. Vi kollar om vi får bra data. Om vi inte får bra data så jag använder något som heter flash message för att displaya felmeddelanden då till usern. Så helt enkelt, så om vi inte får tillbaka bra data så ser vi vilket meddelande vi har skickat med från backenden, och så displayar vi det helt enkelt. Annars så refreshar vi bara. Ja, men vi kan kolla på service-funktionen då. Eller modulen, eller vad det heter. Ja,
Den är lite messy nu, men ja. Vi kan kolla på Join Room då. De funkar likadant, eller likadant, fungerar på liknande sätt allihopa, så det är inte jätteintressant egentligen. Ska vi se. Ja, ta Join Room då. Den tar ju med in ett ID som är Room ID och skickar med headers, både content type och authorization headers. Oh, kolla. Och ja. De skickar med dem, den har ju en HTTP-request då till backenden, till den här backend-routen, Join Room då, som vi gick igenom tidigare. Och den skickar med datan, room-datan, vilket är bara ID:et och headersarna, och vi får tillbaka det som ja, responsen då, helt enkelt. Ja, och det funkar ganska lika. Även i off-service här då, som är authentication service, som är för userna. Det är samma saker nästan, fast det är för usern istället för roomen. Typ registrera, authenticate, hämta profilen. Vi storar även userdatan i local storage, kan ju vara bra att säga. Vi har ju då en token som vi skapar i backenden, och vi sparar helt enkelt usern och tokenen i local storage då. Det här använder vi för att kunna kolla så att vi är inloggade, till exempel med hjälp av den här funktionen som kollar om tokenen har expirat, och har den expirat så är vi inte inloggade, och om den inte har expirat så är vi inloggade. Och när vi loggar ut så sätts den här tokenen till 0 och usern till 0, och vi clearar helt enkelt local storage. Delete user kallar på den här routern i backenden. Ja, det var väl intressant. Det är något som heter Validate Service också, som vi använder för att validering i frontenden. Till exempel när man ska registrera sig och vi ska fylla i de här rutorna då, som username och email och password, så kollar vi om de här är undefinade, och är de det så kan vi inte gå vidare. Det har jag fått ett problem med de senaste dagarna som jag har läst. Det var... Vad heter det? Om man inte hade fyllt i sitt username och försökte gå vidare, så fick man ett error. Men om man fyllde i ett username och så tog man bort texten, då räknades de som inte som undefined de mer, och då kunde man gå vidare, och då kunde vi få users utan usernames, man kunde få dem utan passwords och så vidare, och det skapade såklart problem. Så jag lade även till de valideringarna i backenden, och det har jag lärt mig då, att man lär kolla saker i backenden är viktigast, för att det är där all säkerhet och sånt sköts. Sen är det säkert bra att kolla både frontenden och backenden, men att bara kolla frontenden fungerar ju inte riktigt. Det blir väl som att det blir en dålig grund, och sen bygger man bara på det, och då kommer ju hela saken att rasa till slut. Så ja, jag försöker väl ha en bra grund och en bra påbyggnad då, så att säga. Så jag försöker typa en av de hålen så gott jag kan. Validate email tar in en, vad heter det, ja, det här som är någon standard för att kolla e-mails, och kör JavaScript-funktionen test på e-mail, och då det ser till helt enkelt till att man har rätt format på e-mailen. Ja. Det var väl det. Det jag har tyckt var enkelt med det här är ju att ursäkta nu om det hörs i bakgrunden, det kommer något fordon och åker. Men i alla fall, det jag har tyckt var enklast med det här var ju då att det har varit så praktiskt att kunna skriva for loop och if-satser i HTML-koden. Det har varit enkelt att förstå, och det har varit ganska skön programmering på något sätt. Man har inte behövt sitta flera dagar med en funktion. Man kan bara liksom kolla. Alltså det är, man får bra respons tycker jag på något sätt. Ja, det jag tyckte var svårt har väl varit att det har varit som... Jag har inte hållit på så mycket med webbprogrammering, utan typ för 5 år sedan är ju det någon standard hemsida i HTML, CSS och lite JavaScript. Och även PHP tror jag, men det minns jag inte någonting av. Så det har ju varit ganska... Det var svårt att sätta sig in i, man visste inte riktigt vad som var vad, man visste inte vad ska jag i backenden, vad jag är i frontenden, vad är en databas? Jag vet ju vad en databas är, men man förstod inte riktigt vad man skulle använda den till. Och det var tungt att sätta sig in i, man visste inte liksom vad det är för skillnad mellan React och Angular, hur mycket finns det, men allting klarnade upp efter ett tag, man fick sitta och läsa på bara, och det var
Det var i slutändan så var det väldigt klart på något sätt. Det har varit tacksamt att koda i JavaScript, är ju ganska förlåtande så att säga. Så det har varit både enkelt att koda i backenden och frontenden. Och ja, det var väl det jag hade att säga helt enkelt. Jag tror jag har visat er det mest väsentliga. Och ja, tack för att ni kollade helt enkelt.